Brodmans. Vad har du sagt Brodmans 888 gånger för? Jo, du förstår, Brodmans säljer nu 23-tums tv-apparater av välkänt kvalitetsmärke för bara 888 kronor. Vad sa du? Och bara 888 kronor. Och det är tv som tidigare kostat 1275. Ni sparar 400 kronor genom Brodmans. Bara 888 kronor för en tv från Brodmans? Det låter ju otroligt. Hos Brodmans är allt möjligt. Vad säger du Brodmans tre gånger för? Tre affärer, tror du. Brodmans, Kungsgatan 43, Konserthuset. Brodmans, Storgatan 12, Hörnet Skeppargatan. Och Brodmans, Storgatan 4. Men sluta skämta, inte kan man få en tv-apparat för 888 kronor, 23-tums tv typ på köpet. Nej, det tror jag inte. Jo, det får man visst hos Brodmans. Det är 888 kronorna i ett hämtningspris. Ni behöver bara lägga 178 kronor i handpenning om ni vill handla på avbetalning. Vill ni ha hemforskning, installation och fri service får ni den för endast 985 kronor. Brodmans, Kungsgatan 43 i Konserthuset är öppet alla måndagar till klockan 20. Dessutom varje söndag före jul mellan 13 och 17 för demonstration. Brodmans är butiken där kunden tjänar på affären. Brodmans. On a day like today.